Nu står vi här i Händelö Eco Industrial Park som ligger en liten bit utanför Norrköping. Och med oss har vi professor Mats Eklund från Linköpings universitet. Och det här ser ju inte precis ut som en industripark där vi står nu. Nej, och det är ju en lite rolig poäng att mitt i det här industriområdet så finns det ett antal naturreservat där man har sparat gamla fina ekar och behållit natur på ett sätt integrerat egentligen med den industriella verksamheten och industriella aktiviteterna här på Händelö. Och för mig har det en fin symbolik då att i en sån här ekoindustriell park som har syftet att vara ett grönt alternativ för industriell produktion och så, att man visar på att man kan samexistera med naturen. Vad är egentligen en eco-industrial park? Ja, det är ju ett begrepp som finns globalt kan man säga och används för normalt sett att dels att man har en grön profil, att man till exempel använder mycket återvunna och förnybara råvaror i det som produceras i industriområdet. Så det är den ena dimensionen i det här. Och den andra är eco i meningen samverkan. Alltså att man samarbetar och jobbar med både sin produktion och innovation. Så att när man ser begreppet Eco Industrial Park ska man tänka ett grönt industriområde där aktörerna använder sig av samverkan för att bli ännu bättre. Och det kan man väl kanske säga att i just det här fallet med Händelö Eco Industrial Park så kan vi väl lägga till den lilla kryddan med de här naturreservaten som ligger insprängda bland industriområdet. Nu står vi här med Lantmännens bioraffinaderi i blickfånget. Vad är det man gör här egentligen? Ja, här produceras ju flera olika produkter. Det man kanske historiskt har varit mest känd för att man producerar etanol som är drivmedel. Men det man kanske inte pratar lika mycket om är att man också gör väldigt mycket proteinrikt foder som ersätter soja importerat. Och den tredje stora viktiga produkten är ju kolsyra då. Så att från att ha historiskt kanske varit mer fokuserat på etanol är det idag mer och mer fokus på att man producerar fler olika produkter ur de råvaror man hanterar. Och råvarorna man utgår ifrån har också ändrats över tiden. Men idag så är det en blandning av olika spannmålssorter och olika typer av restprodukter från livsmedelsindustri och affärer, gammalt bröd och annat. Allt möjligt som egentligen är kolhydratrikt går att jäsa och göra etanol ifrån. Och vad är det då som gör den här anläggningen så speciell? Ja, tack vare att man gör flera olika produkter av de insatsvaror man har och att man har samverkan och samarbeten med kraftvärmeverket som E.ON driver här på Händelö och det som Linde Gas bidrar med när det gäller utvinning av kolsyra och så vidare, så gör man världens klimateffektivaste spannmålsetanol. Så det är ju det fantastiska med det här stället, att genom samverkan och genom smarta system så görs och produceras också bättre produkter. Bakom mig här så ser vi en ledning som för över processånga ifrån kraftvärmeverket på E.ON till bioraffinaderiet här på Händelö. Ungefär 85% av all energi som behövs i bioraffinaderiet kommer som processånga ifrån kraftvärmeverket här på Händelö som drivs av E.ON. Och det här är ju då så att den här väldigt varma ångan med väldigt högt tryck används många gånger här i bioraffinaderiet. Den går igenom en så kallad energikaskad och först använder man till det som behöver högst värme och sedan så minskar det efterhand och så kramar man ur så mycket av värmen som möjligt. Och sen går det tillbaka en del returenergi tillbaka till kraftvärmeverket. Så det här är navelsträngen som knyter ihop kraftvärmeverket och bioraffinaderiet på Händelö. En av bioraffinaderiets produkter är ju kolsyra. Hur går det till när man producerar den? Ja, vid jäsningen av spannmål och brödrester och andra kolhydratrika substrat så uppstår ju koldioxid som en biprodukt, eller man kan säga. Och den här behöver man samla in och koncentrera och rena. Och när man har gjort det, då får man produkten kolsyra som kan gå ut på marknaden
i sådana olika användningar där vi stöter på kolsyra. Och det har man gjort här ända sedan 2014 faktiskt, när man började med det. Och vi har där att göra med vad vi skulle kunna kalla för bio-CCU. Alltså vi har utgått från ett biologiskt grundmaterial som inte tillför någon netto koldioxid till atmosfären. Och sen så omvandlar vi den här koldioxiden till en produkt som är nyttiggör och kan substituera, kan man väl säga, koldioxid som annars hade kommit ifrån fossila källor. Vilka är nyttorna med den här produktionen? Ja, det intressanta är ju att dels får man en produkt till ifrån bioraffinaderiet som ger inkomster. Och det har man kunnat göra för att man har också samverkat med en aktör ifrån gasbranschen. Inte bara det, utan dessutom så är det så att de andra produkterna som produceras i det här systemet på bioraffinaderiet får ju bättre miljöprestanda. Eftersom de insatsvaror och energi som används fördelas ju ut på fler olika produkter. Och då är den här kolsyran en utav dem. Nu står vi här vid E.ONs kraftvärmeverk som är själva energimotorn ute på Händele Eco Industrial Park. Vad använder man egentligen för råvaror för att producera el och värme? Ja, en del är ju restprodukter ifrån skogen, grenar och toppar som är en viktig bioenergikälla. Och sen är det ju olika typer av avfall. Det kan vara returträ, verksamhetsavfall av olika slag och sen även hushållsavfall som eldas här på det här kraftvärmeverket. Vilken roll spelar hamnen för Händele Eco Industrial Park? Det är klart att ha ett industriområde som är lokaliserat precis med ett sånt här hamnområde är ju en väldig fördel. Här ser vi ju hur en hel del av insatsvarorna till produktionen kommer ju via hamnen. Och en del av produkterna åker också ut där, som till exempel etanolen ifrån bioraffinaderiet. Så att det är ju ett väldigt bra logistiskt läge, kan man säga. Och hamnen, inte bara hamnen i sig, utan att man har det här fina hamnläget tillsammans med järnväg och väg gör ju att man är väldigt väl rustad för att ta hand om stora material- och energiflöden. Ja, Händele är ju ett riktigt logistikkluster med närhet till både sjöfart och järnväg och vägtransporter. Ja, och det gör ju att man har möjlighet att bedriva en mer hållbar logistikverksamhet. Så att det faktum att mer och mer kan gå på sjöfart, mer och mer på järnväg är ju bra. När det gäller vägtransporterna och landtransporterna så finns ju mer att göra därför att det är fortfarande en hel del fossil energi i de transporterna. Så där hoppas vi ju mer på att biogas och el kan spela större roll i framtiden till exempel. Händeleområdet ligger ju lite i utkanten av staden. Hur hänger det här området, industriområdet, ihop med staden? Ja, man kan väl säga att jag vill nog mena att staden och den här industriparken lever i någon slags symbios med varandra. Det är ju så att till exempel så kommer ju en hel del av de råvaror som används här, till exempel avfall, har ju sitt ursprung i staden. Men sen är det ju också så att el och fjärrvärme levereras ju från den här industriparken på Händelö till staden. Och man kan väl säga överhuvudtaget att historiskt så har ju energi och industri förknippats med att vara väldigt smutsiga och att de behöver liksom isoleras ifrån sin stad. Och idag är ju energiframställningen och industriproduktionen mycket renare och att man kan tydligare se att staden och industrin kan ha nytta av varandra snarare än att de är i någon slags konflikt med varandra. Vad skulle du säga är de viktigaste kännetecknen för Händele Eco Industrial Park? Ja, det är väl att man här utgår ifrån förnybara och återvunna råvaror och producerar miljöanpassade och bra produkter. Och att samverkan är ett av de verktyg som man använder sig av för att bli bättre. Och det är både genom så att säga, den produktion man har idag men också den innovation som bedrivs och den utveckling. För det här är inte någonting som är statiskt utan det är dynamiskt och under utveckling. Och senast det beslutet och beskedet härifrån är ju att Lantmännen investerar i en ny
anläggning för att separera ut protein, vegetabiliskt protein vid sitt bioraffinaderi och investera 800 miljoner kronor. Så det är en pågående utveckling av det här området hela tiden. Och nu samverkar vi från Cleantech Östergötland, Energikontoret i Östergötland, Linköpings universitet tillsammans med Lantmännen E.ON, Nordra, Norrköpings hamn och kommunen för att fortsätta att utveckla det här samarbetet. Och varför behövs ett sådant projekt? Ja, därför att man ska vara medveten om att industrin i allmänhet har ju fullt upp med att producera på ett väldigt effektivt och fokuserat sätt och ofta fokusera mycket på sina kärnaffärer. Offentligheten och andra aktörer och akademin kan ju då också komma in och avlasta när det gäller en del av just att driva samverkansprocesser till exempel. Se till att aktörerna träffas, se till att nya innovationer tas om hand och kan utvecklas. Därför att det är också så att industrins intresse för sånt här kommer och går beroende på var i sin utvecklingsfas de är. Ibland är de väldigt sugna på att samverka, ibland är de mer inriktade på kanske att fokusera på att göra sina processer effektivare internt. Och då är det väldigt bra om offentligheten kan upprätthålla det här intresset för samarbeten och hjälpa till med innovationsprocesserna i industrin. Och vad ser du för framtida utvecklingspotential för Hendela Eco Industrial Park? Ja, nu när vi jobbar med att göra den här gröna industriparken mera känd så är ju ett av syftena med det är att vi hoppas att andra företag också ska få upp ögonen för att det här är en fantastisk miljö att vara verksam i och också möjlighet att få en väldigt stark miljöprofilering i sin verksamhet. Så det är ju ett syfte. Och sen vill vi ju fortsätta att ta vara på alla resurser som uppstår och som kan förädlas här. Jag skulle gärna se utökad biogasproduktion till exempel som ofta är en slutstation för biomassa och många andra nya spännande projekt i framtiden.